Max Kommel, Louis. Olive bor i vildmarken med sin familj. Men Olive är mycket annorlunda. Medan resten av familjen springer runt och pickar och lägger ägg, begraver hon huvudet i sanden och drömmer sig bort på spännande äventyr. Strutsen Olive, varje dag på Nick Junior. Varje gång barnen följer med Louie och hans skalbagge Benjoko får de träna på att rita och måla samtidigt som de lär sig att de stora äventyren ofta börjar inom oss. Programmet ger upphov till glada teckningar. Louie! Louie! Nu ska jag lära.